Jag har fått nog av det här. Jag får aldrig ledigt. Jag får aldrig tid för mig själv. Dag ut och dag in måste jag arbeta för min herre. Från morgon till kväll. Jag är inte fri. Jag är en slav. De kan göra vad de vill med mig. Behålla mig, sälja mig, slå mig, straffa mig. Antagligen var detta tankarna hos en ung slav i Koloss. En liten stad som låg i ett område som idag är en del av Turkiet. Han hette Onesimus och han tillhörde en rik man som hette Filemon. Egentligen hade han inte det så illa hos Filemon. Men han var en slav och han ville vara fri. Ju mer han tänkte på det, ju mer missnöjd blev han. En dag bestämde han sig. Nu lämnar jag min herre. Jag sticker härifrån. Onesimus började planera hur han skulle göra och väntade på ett bra tillfälle att fly. Men utan att inse det drev han längre bort ifrån verklig frihet. Han gjorde uppror mot sin herre. Han var missnöjd med sitt liv. Denna upproriskhet och missnöjsamhet slöt sig runt hans hjärta som kedjor. De förstör våra relationer till andra människor. Ju längre de håller oss fångna, ju mer ensamma blir vi. De tar bort vår glädje. De blockerar vårt förhållande med Gud. De får oss att tänka mer på oss själva än på andra. De påverkar våra känslor så att vi blir avundsjuka, hatiska och hämndlystna när någon gör oss illa. Kanske ingen annan ser ditt uppror och ditt missnöje eller hur de är som kedjor i ditt liv. Och du kan inte själv befria dig från dem. Ty Herren rannsakar alla hjärtan och förstår alla uppsåt och tankar. Första krönikeboken kapitel 28 vers 9. Hos varje person finns det en utsida, den kan andra se. Och en insida, det som inte syns. Även om våra känslor och tankar finns på insidan och inte syns, påverkar de vårt beteende som syns utåt. Filemon hade ofta gäster i sitt hus. Jesus lärjungar träffades där för att be till Gud. När gästerna kom var det ofta så mycket som hände att det skulle vara lätt för Onesimus att fly. Kanske var det en sån dag som han såg sin chans och sprang. Onesimus sprang genom de välbekanta gatorna, lämnade staden och började sin långa vandring mot Medelhavet. Han hade bråttom att komma därifrån. Om du var en förrymd slav på den tiden och togs till fånga, blev du tagen tillbaka till din herre och hårt straffad. Onesimus måste ha varit lättad när han på avstånd äntligen såg havet och de stora skeppen. De seglade vida över haven till fjärran städer och länder. Nu var friheten nära. När han kom till hamnen började han söka efter ett lämpligt skepp. Vart ska ni segla? När lämnar ni hamnen? Imorgon bitti seglar vi till Italien. Tankarna rusade i hans huvud. Italien? Rom? Det är ju där kejsaren bor. Perfekt! Där skulle han kunna leva ett liv i frihet som han ville, utan att någon bestämde över honom. Där väntade friheten. Utan att tveka valde Onesimus sin destination. Resan till sjöss tog flera veckor, men slutligen anlände han till Rom. Jag klarade det. Äntligen! Här är jag fri, helt fri. Ingen här vet något om mitt förflutna. Här kan jag göra vad jag vill. Här kan jag njuta av min frihet. Men snart förstod Onesimus att ingenting i Rom var gratis. Vill han äta behövde han pengar. Och för att få pengar behövde han arbeta. Visst, han kunde göra vad han ville, men han behövde mat, kläder och någonstans att bo. Han hade trott att livet som en fri man skulle vara mycket enklare än så här. Men så mötte Onesimus en annorlunda man i Rom.
Mannen bodde i sitt hem, men han var fånge där. Han var fastkedjad och vaktade ständigt av soldater. Han var tvungen att stanna i sitt hus och fick inte komma och gå som han ville. Utåt sett var han en fånge, men på insidan var han fri. Hans hjärta, hans tankar och känslor var fria från upproriskhet och missnöje. Fria från hat och avundsjuka och hämndlystnad mot andra. Han utstrålade riktig och sann frihet och visade det i sitt liv. Onesimus var inte hans enda gäst. En liten skara människor samlades där. Vad Onesimus hörde där förvånade honom. Det hände alltså i Rom också. Precis som hos Filemon samlades Jesus lärjungar här också. Den gamle mannen hette Paulus. En dag när Onesimus hälsade på Paulus insåg han att jag behöver också Jesus. Även om jag inte lever som slav längre, lever jag inte ett liv i sann frihet. Vad var det som höll Onesimus fånge på insidan och berövade honom den sanna friheten? Hans dåliga samvete varje gång han tänkte på sin herre Filemon. Synder från hans förflutna gjorde honom skyldig inför Gud. En ständig längtan efter annat gjorde honom missnöjd. För det mesta tänkte han mest på sig själv och brydde sig inte mycket om andra. En känsla av att vara förlorare och andra negativa tankar. Onesimus ville vara fri. Fri från de osynliga kedjor som band honom, hans liv och hans känslor och hans tankar. Kommer du ihåg vad Gud säger i Bibeln om verklig frihet? Om nu sonen gör er fria, blir ni verkligen fria. Johannes evangeliet kapitel 8, vers 36. Så Onesimus bad Jesus att förlåta hans synder och göra honom verkligen fri. Fri från sina osynliga kedjor. Om du vill kan du också bli fri. Verkligen fri. Tala med Jesus om det som håller dig fången på insidan. Be Jesus att förlåta dig och göra dig helt fri. Onesimus liv förändrades efter att Jesus befriat honom. Det var så underbart att leva med Jesus. Onesimus beslöt sig för att ta hand om Paulus som en son tar hand om sin gamle far. Men trots alla förändringar som hänt i Onesimus liv var det något som gnagde i honom. Hans förflutna. Vore det bra att prata med Paulus om det? Om sanningen kom fram kanske han skulle bli hårt straffad. Paulus sa antagligen ungefär så här. Onesimus, du har rätt ut saker med Gud. Jesus har gett dig sann frihet. Det är mycket bra. Men du måste också reda ut saker med Filemon. Men allvarlig och ledsam ton, kanske han också sa. Du måste resa tillbaks till Filemon. I flera månader har din herre varit tvungen att klara sig utan allt det arbete du gjorde för honom. Man gjorde i ordning för Onesimus färd hem igen. Tychicus skulle göra honom följe. Han skulle även ta med sig ett brev från Paulus till de kristna i Koloss. Paulus skrev även ett brev till Filemon. Så var det dags att säga adjö. Känner du dig som Onesimus? Finns det något från ditt förflutna som gnager i dig? Finns det någon som du behöver reda ut saker med? Som Onesimus behövde göra med Filemon? Kanske du har ljugit för din mamma eller pappa? Prata med dem om det och be om förlåtelse. Under sin långa resa hade Onesimus mycket tid att tänka på hur det skulle bli att återse sin herre igen. Det måste ha varit en jobbig resa för honom. Den skrämmande tanken var nog, undrar vilket straff jag kommer att få. Vad bra att Onesimus hade Jesus att be till och tala om all sin fruktan och oro för. Även den längsta resa har sitt slut. När de till slut kom till Filemons hus och knackade på dörren öppnade Filemon och kunde knappt tro sina ögon. Tychicus med hans slav Onesimus stod där. Det var väl bra att de hade med sig Paulus brev till Filemon. Ja, Paulus vädjar till dig för mitt barn Onesimus. Förr var han inte till nytta för dig,
Men nu är han till god nytta för både dig och mig. Kanske var det just därför han blev skild från dig för en tid. För att du skulle få honom tillbaka för alltid. Och då inte längre som en slav, utan som något mer. En älskad broder. Så om du räknar mig som din vän, ta då emot honom så som du skulle tagit emot mig. Och har han gjort dig någon orätt eller skyldig dig något, sätt upp det på min räkning. Filemon var säkert väldigt förvånad över att höra dessa nyheter. Bibeln säger inte mer vad som hände med Onesimus efter detta. Men jag skulle tro att efter att Filemon läst Paulus brev förlät han honom och var glad att ha honom tillbaks i sitt hus. En sak är säker. Onesimus fann den sanna friheten. Frihet från skuld. Frihet att leva med rent samvete inför Gud och människor. Frihet att tänka mer på andra än på sig själv. Bara Jesus kan ge den verkliga friheten. Har du funnit den friheten? Om inte, så vet du nu hur du kan få den. Ta chansen innan det är för sent.